väskan rymma då? Ja, typ sovgrejer och sånt. Sovgrejer? Ska vi ha lakan med oss och sånt? Tänker att man har lakan på hotellet. Men hostel kan man ju bo på. Ska vi det? Okej, okay. Jag hade ju inte velat dela med någon annan. Jag vill ändå ha liksom så här ett eget sovrum. Jag vill inte men sova med människor jag inte känner. Det kommer ju kosta hur mycket som helst då. Ja. Det är ju kul att träffa så här randoma människor också. Det beror på vilka människor kanske, men ja, absolut. Vi möts på mitten där. Det gör vi inte alls med.